God morgon. En 27-årig man i Stockholm misstänks ha spridit HIV till minst 7 andra män, skriver Expressen idag. Polisen startade en utredning sedan flera anmälningar kommit in mot 27-åringen. Han har nu delgivits misstanke om minst 7 fall av försök till grov misshandel. Enligt uppgifter till tidningen tros 27-åringen ha smittat ännu fler personer. Jordskredet i Åre igår kväll har orsakat skador för flera miljoner kronor. Jordskredet berodde på det myckna regnandet i fjällen och rasmassorna totalförstörde bland annat järnvägsbron. Jordskredet inträffade vid 7-tiden igår kväll. Jord- och vattenmassor strömmade ner från Åreskutan och ner i Årebyn. Vägar översvämmades och trafiken lamslogs. Järnvägsspåret och järnvägsbron totalförstördes av jord, vatten och stenar. Enorma mängder blålera täppte till trummor och diken så vattnet tvingades ta nya vägar genom samhället. Ja, jag fick ett litet larm vid 6:45 och då kom en grävmaskinist som heter Köla ner och han brukar inte skräva orden men han sa nu jävlar. Och då drog vi stort larm och jag förstod att Mörviksån brakar den lös, då är det allvar. Det är det långvariga ovädret i fjällen med oavbrutet regn som satt jordmassorna i rörelse. På bara ett par minuter översvämmades Mörviksån som rinner genom centrala Åre. Och området försattes i katastrofläge. Ja, det var vatten överallt på en massa konstiga ställen där man inte riktigt är van. Och, ja, visst, det brukar regna här i Åre men igår var det extremt. Vid ett-tiden i natt hade räddningstjänsten fått kontroll över läget. Vattnet hade runnit undan men skadorna från jordskredet beräknas uppgå till flera miljoner. Idag på morgonen är stora delar av Åre torrlagt men kvar ligger sand och stenar som vattenmassorna fört med sig. Vad hade hänt om inte alla grävmaskiner hade funnits på sån här avstånd? Ja, har det fortsatt att dra iväg den här ån och fått med så mycket massor då har det blivit en väldig förödelse här i byn. Det sprider sig ganska stort vatten. Ut. Ingen person skadades under jordskredet. Och vi ska nu direkt till Åre och vår reporter Lena Samuelsson. Lena, vilka åtgärder vidtar man utifall det skulle komma nya skred? Ja, idag så har man börjat att försöka lokalisera var framtida faror kan finnas. Och ställföreträdare räddningschef Anders Sigfridsson, ni ska upp och inspektera idag. Ja, jag ska med en annan kille upp här nu med en liten stund och titta och dokumentera lite. Det börjar klarna upp här nu men man befarar att det ska komma mer regn i helgen. Hur pass stor är risken att det blir fler ras? Svårt att bedöma det just nu men det finns alltid en risk för att det kan bli mer ras och mer vatten. Det har varit små ras tidigare här i Åre. Varför blev det så omfattande den här gången? Svårt att säga det just nu, men det kan vara otur att det sätter igen på fel ställen och i fel trummor och så vidare. Det spekuleras om att det stora liftbygget som pågår här ute uppe på Skutan, nära den västra ravinen, att det kan ligga bakom raset. Ja, jag kan förstå sådana rykten, men det finns inget samband mellan de här raset och byggarna. Tack. Så åter till Stockholm. Tack så mycket, Lena. Utrikes nu. Minst 9 människor har dödats efter en explosion i ett bostadshus i Tjetjeniens huvudstad Grozny. Och flera andra människor har skadats. 6 av de omkomna ska ha varit barn. Delar av byggnaden har helt kollapsat. Myndigheterna uppger efter de första undersökningarna att det troligen rör sig om en gasexplosion. Igår dödades ju 19 människor vid ett självmordsattentat mot en buss i Nordossetien som gränsar till Tjetjenien. Beslutet om att skicka en svensk elitstyrka till FN-insatsen i Kongo fördröjs. Igår sa Försvarsdepartementet att ärendet fortfarande är under beredning. Den svenska regeringen planerar att sända omkring 70 specialsoldater för att hindra fler massakrer kring staden Bunia i östra Kongo. En lokal milisledare i staden lovar nu att försöka verka för fred. Det är hit till nordöstra Kongo de svenska elitsoldaterna ska, för att under FN-mandat framtvinga fred med vapenmakt om så behövs. Lokala milisförband kring staden Bunia har under de senaste månaderna trappat upp striderna med stort mänskligt lidande som följd. Nästa vecka ska den EU-ledda FN-truppen som redan i begränsad form finns på plats i området ta kontroll över staden. Ett riskfyllt uppdrag.
Men åtminstone en av de lokala milisledarna uttryckte igår en vilja till fred. Kongo är rikt på mineraler och grävandet efter guld och diamanter tillhör huvudnäringarna. Det är också kontrollen över rikedomarna som skapat splittring och stridigheter. Lokalbefolkningen har sedan länge fått nog av kriget. Sio bundu kiambao ya naweza kuleta solution kwa problem. Tunaweza kupata solution kama tunaikaa pamoja na tunaongea pamoja, tunaacha vita na tunaikaa kwa amani. Så marknadsnoteringarna nu. Tokyo-börsen stängde på plus 1,5. Dow Jones stängde oförändrad igår och Nasdaq plus 0,7. En dollar kostar 7,70 och en euro 9,12. Och nu sporten, Fredrik. Jajamän, äntligen. Vi ska börja med ishockey såklart. Ett svensk mål fick vi i nattens femte finalmatch mellan Anaheim och New Jersey i Stanley Cup. Tidigare har målvakterna Brodeur och Giguère bidragit till att det varit målsnålt, men i natt så läckte båda två ordentligt. Efter bara 42 sekunder sköt Peter Sikora 1-0 för Anaheim bakom Brodeur. Och sen rullade det på efter det. New Jersey kvitterade strax efteråt och Patrick Elias gav sen hemmalaget ledningen. Men innan första perioden var över så hann även Steve Ruchin med att utjämna, och det till 2-2. Målkalaset fortsatte. Ett av tre mål i den andra perioden kom från Samuel Paulsons klubba här. Hans andra fullträff i slutspelet, och det betyder kvitterat 3-3. Men New Jersey hade ledningen inför sista perioden med en puck, och nattens matchvinnare hette Jamie Langenbrunner. Med sitt tionde och elfte slutspelsmål sänkte han ankorna från Anaheim. Matchen slutade 6-3. Stanley Cup-bucklan hamnar nu i New Jersey om de vinner nästa match. Den går i Anaheim natten mot söndag, svensk tid. Och igår kväll så inledde Annika Sörenstam jakten på sin femte major på LPGA-touren i Wilmington, Delaware. Hon startade bra med birdies på det andra, sjätte och elfte hålet, men avslutade lite sämre och slutade första rundan på ett under par och ligger därmed delad sexa. Sörenstam är totalt tre slag efter ledande koreanskan He Won Han som gick runt på 67 slag. Sörenstam alltså på 70 slag, lika många som bland andra den här tjejen, Susanne Pettersen. Hon svarade för gårdagens prestation med sitt inspel på det 12:e hålet. Jo då, rätt i. Sådana takter hoppas vi naturligtvis på av Sörenstam och övriga svenskor. Om de lyckas eller ej, det ser du direkt i TV4 Plus imorgon, och det är med start klockan 22:30. Fotboll nu. Imorgon så EM-kvalspelar i Sverige borta mot Europas sämsta fotbollslandslag San Marino. Ett lag vars skyttekung bara gjort två mål, och det är på de senaste 7 åren. Hemmapubliken här i Lilleputtlandet San Marino har genomlidit 28 kvalfyllda EM- och VM-kvalmatcher. Det har blivit en oavgjord och 27 förluster. Och nu på lördag räknar alla med att den 28:e kommer. Om någon ska göra mål mot Sverige är det Andy Selva. Han är lagets stora stjärna som de senaste 7 åren gjort 2/3 av San Marinos landslagsmål. Han har gjort 2 stycken. Sicuramente ho il capocannoniere del San Marino, però se faccio gol io penso che sia sempre merito della squadra che mi sta sempre vicino e dei dirigenti di tutto quanto. Sicuramente stiamo tracciando un pezzo di storia qui a San Marino e questo non lo metto in dubbio, però speriamo ancora di continuare a fare gol. Med de hoppfulla orden från San Marinos målkung sätter vi punkt för sporten den här morgonen. 22:15 är vi tillbaka. Nu hoppas jag att hon där borta fixar bra väder till Kent-konserten här ikväll. Det gör hon säkert, och det tycks vara väldigt vackert väder också i Göteborg. Vi lämnar över till Madeleine Westin. Här nere i Göteborgs hamn så råder full aktivitet inför sjösättningen av Ostindienfararen. Och här har molntäcket nu på morgonen spruckit upp rejält,
så nu är det nästintill strålande solsken. Framåt 11-tiden när sjösättningen äger rum så kommer det i huvudsak vara växlande månighet och en temperatur som når upp mot kanske 20 grader. När det gäller månigheten i övriga delar av landet så har vi ett omfattande moln- och nederbördsområde in över de norra delarna. Och det är i samband med den här frontzonen som det lokalt har kommit mycket stora mängder med regn. Men regnet är försvagat nu samtidigt som det rör sig vidare norrut. Om vi ser på detaljerna med början i de södra delarna av landet så blir det idag en dag med övervägande soligt väder på många håll och temperaturer som når upp mot dryga 20 grader. Lite längre norrut, ja även där blir det en hel del sol, men här har vi också frontzonen med sina moln och sitt nederbördsområde. Och i det här området kommer temperaturerna också att ligga runt 20 grader men lite svalare i samband med regnet. Över de nordligaste delarna av landet, ja längst upp i norr en hel del sol. Men i de södra delarna en del moln och också en del regn. Och temperaturerna i regnet kommer inte vara mycket mer än 5-10 grader. Sen till kvällen så tätnar molnen igen med början i de västra delarna. Vi har ett nytt regnområde som rör sig in. Och imorgon så kommer det här ligga över Norrland. Men det handlar inte alls om samma regnmängder som vi har haft i gångna dygnet nu. Utan i övrigt en hel del sol och temperatur återigen på en 20 grader i söder och lite svalare i norr. Och sen till på söndag då sker en allmän stabilisering av vädret och då kan temperaturerna i söder nå upp mot 25 grader och även i norr stiger de upp emot 20 grader. Och för er som ska ut på sjön nu idag så kommer det att blåsa en huvudsak sydvästlig vind i de södra farvattnena. Den är i huvudsak måttlig men kan till en början vara frisk längs västkusten. Lite längre norrut, norr om Ålands hav, ja, där blåser en huvudsak nordvästlig vind. Och den är under avtagande. Det är ganska blåsigt nu i samband med frontzonen som vi har där. Men i samband med att den försvagas så avtar också vindarna. På pingstdagen, ja, då är det inte så mycket ord om vindarna. De blir huvudsakligen måttliga mellan syd och sydväst längs våra kuster. Och sen vindarna fram på söndag, ja, de blir också i huvudsak måttliga och svagast längst upp i norr. Och nu tillbaka till Steffo och Elisabeth.